Tjenare. Är Ove här? Ja, han är inne på något kontor. Therese, har du tid en minut? Ja. Ja, vad bra. Sätter oss i konfer då. Jo, Therese, jag skulle bara vilja prata med dig lite snabbt och förvissa mig om att du och jag kan ha en fortsatt bra arbetsrelation. Ja, men det tycker jag också känns jätteviktigt. Och jag har förlåtit Kenneth för det som hände. Och jag förlåter dig också. Jag har ju legat med Kenneth, så du behöver absolut inte förlåta mig. Det är inte det, utan det enda som är viktigt för mig är att vi kan sära på vad som är yrkesliv och vad som är privatliv. Okej? Ja, alltså jag tänkte bara att det skulle vara skönt att liksom lägga det bakom oss på något sätt. Du kan inte vara så jävla mjäkig, Therese. Förstår du? Lite fitta nu för fan.